questa settimana per me faccio come col conto in banca, no? Tutti questi applausi poi mi durano per tutto l'anno praticamente. Me li ricordo nei momenti più bui dell'Accademia. Stiamo a Nord, rimaniamo a Nord dopo una bellissima conversazione tra Erika Fatland e Elisabeth Ösbrink. Rimaniamo a Nord con Iperborea, naturalmente. Il mio ringraziamento continua, voglio dire, è cominciato un paio di ore fa. Per chi non c'era, c'è qui con noi Emilia Lodigiani, oltre a una bella rappresentanza Iperborea. Emilia Lodigiani è colei che ha pensato questa cosa che si chiama Iperborea, quindi io sono contentissima di averla tra il pubblico, non riesce a venire sempre anche se so che ci vuole molto bene. C'è un ringraziamento, come sapete i nostri eventi dipendono da chi ci sostiene, quindi mi permetto di ricordare Norla, Norwegian Literature Abroad, che ha sostenuto parte delle spese del nostro autore, che appunto mi è stato presentato da Iperborea come uno di quei nomi, cioè mi si è creata subito un'aspettativa grande. E la conferma ce l'ho avuta da Massimo Ciaravolo, che ho il privilegio di avere nello stesso dipartimento da non tantissimo e fa parte precisamente di quanto vi raccontavo prima. Svedese qui a Ca' Foscari, è nato da pochi anni, ma grazie agli sforzi di Massimiliano Bampi, che abbiamo avuto il piacere di avere qui sul palco giusto prima, è cresciuto moltissimo, tanto, così tanto che ci ha permesso appunto di immaginare un altro docente, Massimo Ciaravolo, che è anche il traduttore di Dag Solstad, e permettetemi, incroci, è particolarmente grata al lavoro dei traduttori, gli incroci funzionano perché c'è il lavoro dei traduttori, la traduzione, se fatta bene, in qualche maniera riesce tutto sommato a permetterci di gustare grandi libri a cui non potremo avere accesso, per quante lingue si sappiano oggettivamente se ne possono sapere poi così tante, e quindi sono molto grata a Massimo non solo per essere qui appunto con noi, ma anche per il lavoro che fa di traduzione. Io ho letto un paio di libri di Dag Solstad quando ho saputo che veniva qua, e sapere che li aveva tradotti Massimo è stato particolarmente... Massimo mi ha detto e confessato, non so se posso dirlo, che è un pochino nervoso per questo incontro, perché la traduco con parole mie, sono sul palco con Sua Maestà. Bene, e quindi mi taccio e chiedo a Massimo Ciaravolo di accompagnare sul palco Dag Solstad e assaggiamo una lingua appunto che ha bisogno di Massimo per essere compresa, il norvegese. Buonasera a tutti, grazie mille a Pia Masero di queste parole gentili. Sì, è un grande onore, un grande piacere poter incontrare Solstad per la prima volta qui a Venezia, e quindi è una bellissima occasione, e appunto l'incontro sarà in scandinavo, quindi io farò la domanda in lingua svedese, e poi la tradurrò al pubblico e poi lui risponderà in norvegese, io tradurrò le risposte, quindi insomma è un po' questo miscuglio scandinavo che dovrebbe riuscire bene, ecco. Tusen tack Dag för att du hade en stor ära för oss, för mig också personligen, träffa dig första gången. Läsupplevelsen har varit väldigt, väldigt stor, så det är verkligen en stor glädje
och kunna möta dig och samtala med dig. Jag tror att vi ska börja med läsningen. Si comincia con la lettura, giusto? Nu ska du kan börja läsa. È l'inizio dunque del romanzo Timidezza e dignità. Börja på romanen Genans och värdighet. Egentligen var han en lite fördrucken lektor i 50-årsåldern med en kone som hade läst lite förbi ut och så spiste frukost med hver morgon. Och så denna höstkvällen måndag i oktober som han da satt ved frokostbordet med lettverkende hode, ennå ikke visste skulle bli den avgjørende dagen i hans liv. Så hver dag var han påpasselig med å på seg funklende ren skjorte, noe som lindret det ubehag han ikke kunne fri seg fra å kjenne ved måtte leve i denne tid og under disse betingelser. Han spiste frokosten ferdig i tauset, kikket ut av vinduet og ut på Jakob Aals gate, slik han hadde gjort utallige ganger opp gjennom åra. Han befant seg i Oslo, Norges hovedstad, der han bodde og hadde sitt virke. Det var en grå og tung dag. Himmelen var blygrå, og det drev løsdrevne svarte slør av skyer over den. Det skulle ikke forundre meg om det ble regn, tenkte han, og hentet sin sammenleggbare paraply. Han la den ned i veska si sammen med hodepinne, tablettene og noen bøker. Han sa farvel til sin kone, påfallende hjerte, og i en tone som virket ekte, og som sto i sterk kontrast til hans irritable og hennes nokså dratte ansiktsuttrykk. Men slik var det hver morgen. Med det største møye samlet han seg til dette hjertelige «ha det bra» som en gest til denne kvinne han i årevis hadde levd tett innpå, og som han følte måtte kjenne en djup samhørighet med. Og selv om han nå i det store og hele bare kunne kjenne resten av denne samhørighet, så var det maktpåleggende for ham hver morgen gjennom dette muntre og liketille hadde bra og uttrykket på djup av sin sjel, som mente han at intet var forandret mellom dem, selv om de begge visste at det overhovedet ikke stemte overens med de faktiske forhold, så måtte han tvinge seg selv for sin anstendige skyld opp i de høyder hvor denne gest var mulig, og ikke minst fordi han da fikk tilbake et farvel i samme liketile og ekte tonetall som virket dempende på hans uro, og som han ikke kunne unnvære. Han spaserte skolen, så var faget bare videregående skole, og slo bare 7-8 minutter fra hans popel. Han var tung i hodet, litt irritabel etter å ha drukket øl og akevitt kvelden før, litt for mye akevitt, akkurat passe med øl, tenkte han. Litt for mye akevitt, som nå lå over panna hans som en kjetting. Da han nådde skolen, gikk han rett inn på lærerværelset, la fra seg veska, tok fram bøkene, tok et hodepinetablett, hilste kort, men naturlig, på kollegaene som alt hadde undervist en time, og gikk inn til sin time. Ja, Dag, jag tror att vi kan ta utgångspunkt i vad vi just har läst, alltså Elias Ruckla och hans roll som lärare. Ruckla är mycket sympatisk person, åtminstone i min läsning, men jag tror att han är sympatisk i många läsares ögon. Han är lyhörd, reflexiv. Han
kan mycket om Herr Gibson, om vildanden. Hans tankar om vildanden, om Ibsen, är sökande. Han är på spåret av någonting. Men det verkar som om han är resignerad. Han tror inte längre på möjligheten att meddela sig till sina elever. Och mitt spörsmål är, varför är han så resignerad? Varför han håller sig till en roll som lärare och förmedlare? Så han talar till sina elever utan att faktiskt tala till dem. Vad är det som har skett hos honom och varför är det så? Quindi, jag översätter spörsmålet. Låt mig översätta spörsmålet. Dunque la domanda appunto parte da questo romanzo e da questo personaggio, cioè l'insegnante Elias Rukla, un personaggio per molti versi simpatico e amabile, riflessivo, sensibile, chiaramente ci si identifica anche perché fa l'insegnante, no? Non da ultimo. Tiene una lezione, deve tenere una lezione su Henry Gibson, l'anitra selvatica, i suoi pensieri sono sensibili, raffinati, alla ricerca di qualcosa che non riesce bene a spiegare ai suoi allievi, ma è come se avesse rinunciato a comunicare qualcosa ai suoi allievi che sono dei maturandi, diciottenni di un liceo. E che cosa è successo in Elias Rukla che gli impedisce di credere veramente alla possibilità di comunicare qualcosa ai propri allievi? Denne boka skrevet i 1994, tror jeg. Og det jo faktisk nå snart 25 år siden. Og jeg vet, kjenner jo ikke Italias skolesystem og sånt i hele tatt. Men i Norge, som er like med de andre landene i Norden, tror jeg, i Skandinavia, så har det skjedd en utvikling av høyere utdannelse, det de kaller gymnasie, sånne ting. Og Elias Rukla er en mann som er en veldig alminnelig mann, egentlig. Han studerte til lektor fordi han trodde han skulle ha en stor oppgave å videreformidle kultur til den oppvoksende slekt. Og etter hvert som årene gått og med nye ideer, så føler han at han er fullstendig overflødiggjort. Slik at han føler at han er ikke nødvendig lenger. Og det er hans store relasjon, at han de som nå vokser opp, de har helt, det er de som bestemmer hva som skal være i skolen, for å si det slik. At elevene vokser opp i en tid hvor store intellektuelle presentasjoner, det er Michael Jackson, som egentlig fungerer best for 14-åringer. Slik at når eleven er 14 år, så når det Europas høydepunkt når det gjelder hva vi kan oppnå. Og Ibsen, som er den store norske forfatteren, han blir jo da, ja, det er jo litt, han er jo faktisk, de lærere nå, de moderne lærere, ikke, eller ikke de andre, de mener jo at da Ibsen, de må sprites opp. Ibsen er spennende som en kriminalromanforfatter, sier lærerne til seg selv og til elevene. Dere må lese han. Og det er bare tull. Fordi at Ibsen er en veldig stor dramatiker, men han er faen ikke noe særlig god kriminalforfatter. Jeg kan nevne nesten alle andre mye bedre. Så det blir altså bare bløff hele verden. Slik at så det blir en veldig kontrast da mellom hva
Jukla mener og mente var hans oppgave, og det som nå hans oppgave som bare ja. Il romanzo è uscito in norvegese nel 1994, quindi insomma sono passati più di 20 anni, e io non conosco il sistema della scuola secondaria italiano, però in Norvegia nel corso di questi ultimi decenni c'è stato un grande cambiamento. Rukla ha studiato e si è preparato per quello che lui considerava un grande compito, quello proprio della mediazione, della trasmissione della tradizione culturale, ma il romanzo coglie proprio questo momento di crisi, il momento in cui lui capisce di non essere più necessario nel tempo in cui vive, appunto gli anni 90, di parlare a una generazione che, alla quale in qualche modo bisogna rendere Ibsen interessante, e come se fosse letteratura di intrattenimento, cosa che non è, e quindi diciamo è questo doloroso contrasto tra le grandi aspettative di Rukla nel suo processo di formazione e questa condizione presente. Ho riassunto un pochino. Man kan då också säga att medan lektionen om vildanden och Ibsen pågår förnimmer Rukla att eleverna syns att han behandlar dem orättvist. Han är så finkänd, han förstår det också. Så har eleverna i klassen, medan Rukla försöker utlägga betydelsen i vildanden, rätt i din mening? Jag är lite nyfiken. Det händer ofta att skandinaviska författare presenterar sina böcker i skolan. Har det hänt dig att du har presenterat Genans och värdighet på något gymnasium, eller har du mött invändningar från ung publik apropå sättet som Rukla behandlar sina elever på? Förstår du? Alltså elevernas synvinkel och upplevelse av Ruklas distans eller nonchalans. Quindi la mia domanda è questa: nel corso di questa crisi che monta appunto mentre lui sta parlando di Ibsen e ha questo vissuto diciamo negativo e problematico, capisce anche, sente che gli studenti dall'altra parte sentono che di essere trattati ingiustamente da questo insegnante che li tratta con una certa distanza, un certo disprezzo? La mia domanda era se poteva capire, interpretare questo, se Doug Solstad condivideva anche questa prospettiva della generazione giovane e se ha incontrato lettori giovani che hanno preso le parti degli studenti in questa situazione. Det är faktiskt, det har jag gjort. Men det kommer, jag tror dock jag har varit i väldigt goda klasser i Norge då. Så jag har ju det. Det spørsmålet har jeg aldri blitt stilt, rett og slett. Det er merkelig. For jeg vet nok at spørsmålet kan nok ligge i bakgrunnen, men de har hatt gode lærere faktisk i klassen jeg har vært i. No, questa domanda in realtà non è venuta fuori, anche se è possibile che appunto sia lì questo tema, però in realtà non è emersa questa obiezione. Vi går, vi tar ett steg tillbaka, alltså Genans och värdighet är bland dina romaner den andra som blev publicerad på italienska. Den första var försök på att beskriva det ogenomträngliga, som är kom ut 1984, som vi också har hört när du läste upp
ur början på Genans och värdighet, finns det ett starkt topografiskt inslag i dina romaner, alltså dina personers upplevelser är förankrade i en ofta urban miljö, kan vara Oslo eller kan vara mindre städer också. Deras upplevelser, deras tankar, deras minnen samspelar med vissa ställen som är viktiga på många sätt. Och du är väldigt norsk på den måten, att du beskriver norska miljöer, norska städer. Och just försök på att beskriva det ogenomträngliga beskriver en drabantby. Drabantby till Oslo, alltså en förort till Oslo, spelar en viktig roll i handlingen, alltså Romsås. Det handlar om en arkitekt som, ja, vi vet om det. Alltså, det hjälpte, alltså medverkade i ritningen och stadsplaneringen då av den nya förorten med en kanske utopisk dröm om det goda livet för den norska arbetarklassen. Men när han flyttar dit då träffar han bara det som man kallar den stora frånvaron eller det ogenomträngliga. Vad var det som gjorde just Romsås och en drabantby så intressant för dig i den romanen? Rilacciando un attimo anche un tratto che emergeva nel brano che è stato letto, cioè un tratto fortemente topografico nella narrativa di Doc Susta, cioè un fortissimo legame con i luoghi della Norvegia, città, la città di Oslo, la capitale, ma anche città più piccole, anche paesaggi, cioè i pensieri, le situazioni esistenziali entrano proprio in relazione con certi luoghi, ricordi. Il primo romanzo tradotto di Solstad in italiano è un romanzo invece degli anni 80, del 1984, che si chiama Tentativo di descrivere l'impenetrabile, che è anche un tentativo di ragionare in termini urbanistici, insomma, sulla creazione di queste città satellite fuori Oslo, una città reale, una città satellite reale che si chiama Romsås. La storia è la storia di un architetto socialdemocratico che ha contribuito a disegnare, a pianificare questo quartiere e che in un impeto così idealistico di volontà di riunire, di riabbracciare la classe operaia per cui ha costruito il quartiere funzionalista, va lì a vivere, si trasferisce per incontrare solo quello che nel romanzo viene chiamata la grande assenza o appunto l'impenetrabile. Alltså, vad är det ogenomträngliga och den stora frånvaron? Che cos'è l'impenetrabile e la grande assenza che den romanen blev skrivet i 1984, där 35 år sedan. Och då var den också Norge, likt den resten av Skandinavia, ett väldigt välståndssamfund. Alltså folkehemmet kallte det Sverige, Norge kallte det velferdssamfunnet. Vi hadde veldig sånne gyll. Og dette er dette, og så er det den drabantbyen ble bygd omkring på 1970-tallet, slutten nå. Det altså, dette var jo altså rikere og mer jamstilt vil aldri Europa. Det vil det aldri bli. Og så blir det sånn bare stå opp, hvorfor i all verden er det blitt så trist? Rett og slett. Det er jo, hvorfor er livet blitt så ugjennomtrengelig? Hvorfor lever man sånn om det ikke er nødvendig? Og det er et spørsmål jeg har stelt meg da. Altså, jeg hadde vært både i Mexico en periode, og så jeg så jo vel tilsvarende mye fattere drabantbyer i Mexico. Det synet av et helt annet form for liv og samhold enn dette nitriste, individuelle folk sitter hjemme og setter på TV og sånt. Det skjer jo ingenting. Ja, spør dere da og så skriver hvorfor er det blitt sånn? Det var spørsmålet.
Alltså det är ju också på många måter är det också det att på måte i våra nordiska land då där ligger ju en utopi i botten på det. Och hvis man bara går på sånt dramatby så är ju det totalt borte. Och för löp på de 35 år till har ju då bara har ju bara samhället utvecklat sig. Det blir mer och mer och mer desperat kapitalistisk. Jeg har en god forfatterkollega som leste den boka. Og så hadde han leste den boka. Forsøkte å skrive den til den, og så sa han til meg, den boka der, den kommer alt for tidlig. Altså, den burde kommet nå, for å si det sånn. Questo quartiere di Rumsås appunto nasce nel periodo del boom della società del benessere, è stato costruito negli anni 70 appunto con un'idea così, una visione di vita buona appunto per la classe operaia norvegese. Quello che però ho incontrato nel vedere questi luoghi era l'enorme silenzio, tristezza totale, alienazione, isolamento, solitudine e quindi sono nate in me una serie di domande sul perché. Viaggiando anche confrontandomi con periferie urbane molto più povere, pericolose, ad esempio Città del Messico, ma che tuttavia avevano una grande vitalità, e mi sono appunto fatto un po' di domande ed è questo da questa urgenza che è nata appunto l'indagine, insomma il percorso in tentativo di descrivere l'impenetrabile, proprio questo carattere un po' impenetrabile di questo silenzio, solitudine, e era anche un pochino il segno di una grande utopia, questo tipo di progettazione architettonica, di architettura, un'utopia che passati appunto oltre 30 anni non esiste più, è totalmente sparito. Però è un romanzo che forse anticipa un pochino quel senso di alienazione che poi nel corso dei decenni diventa nella nostra società sempre più pressante, e appunto un collega ha osservato che questo romanzo, tentativo di descrivere l'impenetrabile, anticipa appunto, sarebbe dovuto scrivere dopo per interpretare appunto il presente, ma insomma in qualche modo anticipa il presente. Vi godt evoca til Dina stora 90-tals romaner, de andra två som har blivit översatta till italienska är professor Andersens natt från 1996 och elfte roman Bokenatten från 1992 som kom ut förra året här i Italien. Om vi betraktar dina 90-talsromaner tillsammans, kan man se en liknande process, en liknande utveckling hos romanpersonerna? De var som unga väldigt livliga och tillhörde en generation som radikalt ville förändra samhället och världen. Men som vuxna fastnar de i en, de anpassar sig så småningom till ett materiellt sett väldigt bra liv, väldigt rikt liv just i välfärdsnorge. Men de blir mer och mer fastlåsta, fångna i roller, i anpassning i det här bekväma livet. Men inuti som människor är de väldigt rörliga, alltså väldigt oroliga. De har
spörsmål, de drivs fram av ångest, av spörsmål, av frågeställningar. Jag fascineras av den här balansen som du skapar i de här personerna mellan de yttre omständigheterna, tryggheten, men också det fastlåsta och den inre oro som driver dem. Och ja, det är hur ser du på den här balansgången mellan den här anpassningen till det goda livet, men också det fixerade livet, och den inre oro som gör dem, ja, inte så tillfreds, så att säga. La domanda appunto è riguarda un po' un percorso di tutti questi grandi romanzi degli anni 90, tre dei quali appunto sono stati tradotti in italiano, Timidezza e dignità, uno, l'altro è La nota del professor Andersen, che è del 1996, e poi Romanzo 11, libro 18, credo si chiami in italiano, che è del 92, cioè tutti i personaggi appartenenti alla generazione degli anni 60, che era giovane negli anni 60-70, che sognava di cambiare il mondo in modo radicale, ma che poco a poco si chiude, si fossilizza, si pietrifica un pochino in ruoli, anche che hanno molto a che fare con questa vita buona, diciamo, dal punto di vista materiale, dal punto di vista esteriore, che si vive nel nord, ma che dentro sentono un'enorme alienazione rispetto a questa realtà, un'enorme inquietudine. E io sono molto affascinato proprio da questo equilibrio che si crea, anche conflitto che si crea tra questa stasi, senso di chiusura, e però una grande angoscia, un bisogno di cercare risposte, di fare domande, che li rende inquieti e abbastanza scontenti, ecco, di come stanno le cose. Quindi la mia domanda era un po' se poteva sviluppare un po' questa idea. Jag har varit författare faktiskt. Jag bestämde mig för att bli författare när jag var 16 år. Och jag har inte aldrig gjort något annat än varit. Och det kan man se är ett väldigt märkligt liv, för det är ju trots allt det som driver mig när du är 16 år, 18 eller 20 år. Är det inte nödvändigtvis det samma som när du är 45 eller 55 eller 75? Egentligen är det så väldigt stor forskjell sånt att liv, vad som sker i ett menneskes liv, att man skulle inte tro att det var möjligt att hålla på med samma yrke hela tiden. Men för mig har det faktiskt varit det. Och jag tror att det går också på när du nämnde nummer av uro och sånt, så tänkte jag mig en gång, ja, uro, ja, det ska jag, för jag ska hålla föredrag om PSOA, uroens bok, om en månad. Och det är en av de bästa böckerna jag vet om. Och det är liksom det, och det är liksom nomen, jag tror det är det uron som egentligen har drevet mig hela tiden genom allting, som gör att selv man är väldigt forskjellig fra en gråret äldre man till en 20-årig gammel man med kviser, så är det likevel det samme som är vært drivkraften. Och det kommer jeg ihåg, det är det som är drivkraften min, helt sikkert. Men hvordan det balanserer, ja. Men samtidig så är jeg også veldig, jeg har aldri foraktet folk som vil leve et godt liv. Ja. Jag är ikke asket av natur, så jag sätter pris på ett gott måltid. Jag sätter pris på väldigt mycket av det som vi kallar livets goder, också för Guds skull. Och det är väl också det vi snackade om i Romsås boka, att hvor är det blitt av det gode livet där? Det är det som är. Ja. Ja. E da quando ho 16 anni che la mia, insomma, convinzione era quella di diventare scrittore, questa convinzione ce l'ho da quando ho 16 anni, e si può dire che poi diventare scrittore porta una vita un pochino strana, ma se c'è
una cosa che la tiene assieme, per quanto possa cambiare di decennio in decennio, 20 anni, 30 anni, fino ai 70, è sempre questa continua inquietudine, ecco, che se c'è appunto un motivo forte, un filo conduttore, è questa inquietudine che mi porta avanti e che è alla base del mio essere scrittore. D'altra parte, sì, amo anche la vita buona, un buon pasto, il poter godere la vita, non sono una asceta. E quindi, appunto, ecco, questo contrasto, anche questo conflitto e questa compresenza di queste due dimensioni che viene fuori molto bene nei suoi romanzi. Och som fortsättningsfråga, när du använder ofta bevingade ord, och ett bevingat ord är den socialdemokratiska kroppen. Alltså, jag vet inte om det är i försök på att beskriva det unionomträngliga kanske som den används. Ja, överallt. Vad menar du med det? Jag uppfattar det så att det är just det att du som kommunistisk intellektuell kan betrakta det socialdemokratiska Norge också med starkt kritiska ögon, men samtidigt är du uppvuxen i ett sådant system som har blivit en del av dig eller en del av dina romanpersoner, så att det finns en instinkt mot det goda livet, så att säga. Kan man tolka det så att liksom vår kropp har blivit socialdemokratisk på det här sättet, eller mer att det är landet Norge, nationen Norge, som är ett socialdemokratisk kropp? Jag vet inte om det, om man kan tolka på det ena eller på det andra sättet. La domanda è questa, un po' in continuazione a quanto è stato detto, cioè una delle Dag Solstad ama creare un po' delle frasi che fanno un po' da leitmotiv. Una di queste è il corpo socialdemocratico, e io ho detto: ma quando è che la usi? In tentativo di scrivere l'impenetrabile, dice: ma la utilizzo un po' dappertutto, spesso. E allora mi chiedo: che cos'è questo corpo socialdemocratico? Perché nella mia esperienza di lettura mi sembra appunto quello che un pochino stava indicando prima, cioè da una parte come intellettuale comunista vede anche con occhio molto critico certi aspetti della società, del benessere della società socialdemocratica o della tradizione socialdemocratica in Norvegia, in particolare in Scandinavia, ma al tempo stesso è cresciuto dentro questa tradizione e è come se un pochino l'istinto, il corpo segua, ecco, questo sistema, insomma, faccia parte dell'identità, oppure è la nazione Norvegia che è vista come un corpo socialdemocratico? Ja, att jag har en socialdemokratisk kropp, det är riktigt. Men samtidigt så har jag också något, och det är att jag har en vacker enfoldighet. Om jag har en vacker enfoldighet, det betyder att jag alltid hänger oss fast i någon grundläggande utopier om att världen ska bli bättre, liksom. Att världen ändrar inte i den romanen på Romsås, liksom. Det är mer. Så det är balansbok, där har jag helt enkelt något det. Och där jag började, det var då jag skulle ta mitt första jobb som voksen mann, det var det jeg søkte jobb som journalistlæring, altså som yngste mann i en avisredaksjon, så søkte jeg rundt bare på sosialdemokratiske aviser. Jeg kunne ikke, det drømte ikke om å søke på borgerlige aviser, nei. Jeg søkte på sosialdemokratiske aviser og fikk meg jobb der. Så jeg følte meg hjemme i en sosialdemokratisk kropp i all sin. Och jag skrev en gång en bok som bygger på min första jobb. Och det då jag jobbade som socialdemokratisk
och han mötte en journalist, redaktionssekretär i en socialdemokratisk, som var så gretten och vansklig och sinn på folket. Och en gång hade det varit dålig sommar i Norge och alla hade klagat på sommaren, och då laget journalist han så redaktionssekretär en svär artikel på första sidan av avisen, där stod juli värvare var bedre enn folk ville ha dem til. Og det å ha en sosialdemokratisk kropp. Allora, sì, è così, diciamo, io sono cresciuto in questa società e in qualche modo mi sento a casa, fa parte appunto di me. Nei miei inizi sono... ho iniziato appunto come giornalista e in tutti i giornali in cui ho lavorato erano giornali socialdemocratici. E, ho anche scritto un romanzo. Romanen 1987, insomma. Romanzo 1987 che non è tradotto in italiano, che appunto riprende queste attraverso personaggi di finzione, ecco, non è autobiografico, ma riprende questa esperienza del lavoro giornalistico appunto in una redazione di un giornale socialdemocratico dove lavorava un caporedattore molto poco simpatico, molto, molto severo e raccontato un episodio. Kan du säga episoden om redaktören en gång till, som jag har inte förstått vad sa redaktören som du nämnde, alltså om vädret sen. Vad sa det att det var sommaren 1962, och det huskar det var väldigt dålig sommar. Så regnade ett sätt, och jag huskar jag jobbade så lista. Och då huskar jag jag fløy rundt på campingplassene og fotograferte at det var vått i teltet når folk lå i telt. Så jeg husker det sommeren. Men statistisk var ikke sommeren så ille. Det var normal sommer. Og han ville ikke høre på den klagingen. Så var det da. Sommeren i år, juli var bedre enn folk ville ha det til. Sostanzialmente appunto questo redattore giornalista doveva fare raccontare come era stato il tempo estivo dell'estate 1972, quindi argomento importante, l'andamento, il tempo, la pioggia, insomma le giornate di sole, eccetera, e quindi appunto si preoccupava appunto di aggiustare un po' la statistica per avvicinarla insomma alle aspettative dei lettori. Jag skulle gärna vilja fråga dig om din stil, din prosa stil. Alltså, jag nämnde för att alltså, dina personer, romanpersoner, drivs av pressande frågeställningar. Och detta skapar också en rytm i din prosa. En episk rytm också. Du skriver väldigt fint, jag skulle citera ur den här boken, alltså en intervju. Jag är icke-ironisk. När Jan Landro frågar dig just om stilen. Frågan är, du har icke samma pusterytm som oss andra. Är det där det speciella vid romanspråket ditt ligger? Och ditt svar: jag arbetar i vart fall mer med pust än med flotta formuleringar. Pusten bestämmer språket, och jag ger fan i det mesta
hvis jeg bare kan greie å uttrykke min egen pust. Og apropos ditt språk, du sier i en annen intervju, stilen er min stemme. Jeg har alltid vært glad i lange setninger, i å kunne utdømme veldig mye i løpet av en setning. Dette er noe jeg har jobbet mye med. Alle bisetningene er veldig viktige. Jeg forsøker å være precis, ikke lyrisk. Men det er ikke kanslistilen som er mitt ideal. Det som betyr noe for meg er å kunne bruke mest mulig precise ord, gjerne også slike som neste er godt ut av bruk, eller som i hvert fall ikke tabloidpressen kan bruke lenger, og som du heller ikke hører i dagligtalen, sødme for eksempel. La domanda riguarda lo stile abbastanza speciale della prosa di Doug Solstad, appunto come traduttore anche, a proposito, anche come risposta a Pia, ho tradotto Solstad, non sono l'unico, cioè, Maria Valeria Davino è stata con me, diciamo, la persona che ha, siamo appassionati insieme a leggere Solstad, e l'idea di tradurlo è nato anche con appunto lo scambio con Maria Valeria, che è l'altra traduttrice di Solstad, vive a Roma. Maria Valeria non è potuta venire a Venezia in questi giorni, ma insomma la volevo ricordare perché anche lei ha tradotto Doug. E in un bel libro, era un gran bel libro, ecco, tra gli studenti che vogliono approfondire la conoscenza di Doug Solstad, è un libro di introduzione all'opera dell'autore e di una serie di interviste fatte da questo Jan Landru, che è un critico letterario, interviste raccolte appunto a Doug Solstad nel corso degli anni, e il libro ha un titolo indicativo, Non sono ironico, Erik Irunisk. E Landru fa questa domanda a proposito dello stile: tu non hai lo stesso ritmo del respiro come noi altri, e questo è l'aspetto speciale della tua lingua, risposta. Lavoro più, in ogni caso, io lavoro più con il respiro che con le frasi eleganti, le formulazioni eleganti. Il respiro determina la lingua, e me ne frego di quasi tutto se soltanto riesco a esprimere il mio respiro. E un'altra collegata, che trovo molto bella, se la trovo. Lo stile è la mia voce. Mi sono sempre piaciute le frasi lunghe, poter diciamo dire molto nel corso di una frase. Questa è una cosa a cui mi sono dedicato tanto, ci ho lavorato tanto su. Cerco di essere preciso, non lirico, ma non è lo stile burocratico il mio ideale. Quello che per me significa qualcosa è quello di riuscire a utilizzare più parole precise possibile, spesso anche parole che quasi sono un po' uscite dall'uso, oppure in ogni caso parole che non usa la stampa tabloid, insomma la stampa popolare, e che nemmeno senti più nella parlata quotidiana. Dolcezza, ad esempio. Jeg liker det du sier. Nei, jeg har alltid vært veldig, opptatt av hva det er jeg driver med. Altså, jeg er veldig opptatt av hva er det å skrive en roman. Det har jeg. Og det er nok. Altså, jeg synes nok at filosofer tenker nok bedre enn romanfattere. De gjør det, skal innrømme det. Men det er ikke det som er saken. Romanen har en stor fordel, og det er at romanen har pust, som vi snakket om, rett og slett. Og det, at den romanen har et uttrykk, og det er å jobbe med dette her, som har blitt nesten alt for meg, altså, at det er, kan holde på å skrive bøker gjennom en hel tid, og som egentlig er,
Jag håller på att säga slakt om det. Jag säger jag vet inte vilken bok det där står i. Så där jag tycker att jag skrev den samma boken beständigt jag hade. Och det tror jag väldigt mycket ser med romanfattare. De skriver den samma boken om igen och om igen och om igen och om igen. Och det är det som betyder något för en romanfattare. Och det. Och därför det är därför jag hoppas att romanen överlever också. Sì, è proprio questo lo specifico, secondo me, della scrittura romanzesca. Sicuramente i filosofi pensano meglio, ma il romanzo è appunto un'altra cosa. E il romanzo tratta appunto di questo respiro, di questo ritmo che è non facile da trovare, ci vuole tempo, pazienza e appunto si tratta anche di cercarlo ogni volta nuovamente, perché non è lo stesso respiro, non si tratta appunto di scrivere lo stesso romanzo ogni volta, ma di ritrovare sempre appunto una nuova forma, un nuovo respiro ogni volta. En annan aspekt som också gäller både innehåll och form är att du försvarar en idé om roman som monologisk. Du talar ofta om dina romaner som monologiska romaner. Och när man normalt tänker på romaner så i Mikael Bakhtins fotspår så tänker man på det dialogiska och så. Men du försvarar en idé om en roman som fungerar som berättelse, som är episk men ändå monologisk. Kan du utveckla den här tanken lite för oss? Och diciamo sempre un po' su questo aspetto della forma romanzesca, anche del contenuto. Doug Solstad spesso nelle interviste difende un'idea dei propri romanzi come monologici, cioè dove quando si scrive romanzi, pensando a Bakhtin, no, si pensa alla forma dialogica per eccellenza, Doug Solstad riesce, a mio parere, a scrivere romanzi che funzionano benissimo come racconti, che hanno una loro forma epica, ma tendono a essere monologici. Ecco, volevo chiedere appunto di sviluppare un po' questa idea del suo romanzo monologico. Nej, jag kan inte si något annat än att när jag är monologisk fater så tror jag det må vara en disposition jag har rätt och slett. Jag märker jag har skrivit faktiskt jag har skrivit någon romaner hvor dialoger har betytt jag har jobbat med det faktiskt. Men det er veldig lenge siden, og jeg er veldig glad for at jeg har sluttet med det. Jeg vet, det er ikke noe galt med det. Mange skriver veldig glimrende dialogiske romaner, men jeg tror bare at det er ikke det som er greia. Det er ikke der jeg er. Det for meg betyr det bare at det bare lar stemmen gå. Det er det. Så det er veldig... altså, hvis jeg... Når jeg snakker med andre fattere, så gir jeg aldri andre fattere råd. For det som gjelder for meg, det gjelder overhovedet ikke for andre. Andre kan lage glimrende dialogiske romaner, så jeg gir ikke råd til noen som helst. Dette har jeg valgt, og jeg er ganske overbevist om at jeg har valgt rett for meg selv. Sì, non posso dire altro che proprio, come posso dire, la mia disposizione, ecco, non è che non abbia scritto romanzi dialogici, ma poi questa è diventata la mia ricerca, la mia forma, non ho nulla in contrario contro i romanzi dialogici, ce ne sono di straordinarie, che confrontandomi con colleghi, scrittori, questo è evidente, ma questo è proprio il mio modo, la mia ricerca attraverso la lingua, il ritmo, essenzialmente monologico, centrato appunto su un personaggio che aggiungo, un personaggio maschile spesso della stessa età dell'autore. La sviluppo come domanda successiva. Menalso,
apropå den här monologiska aspekten, dina huvudpersoner är ofta ungefär i samma ålder som du är då vid den tidpunkten som författare. Men du är också en utpräglad icke-självbiografisk författare. Alltså du skapar romanpersoner och man förnimmer en glädje i det, alltså att skapa historier och romanpersoner som icke är relaterade till din självbiografi, så att säga. Ja, just om det. Alltså dina personer som generation, alltså de är i din generation, men de är inte Dag Solstad. Quindi sostanzialmente appunto questa circostanza ricorrente che i protagonisti sono sempre più o meno della stessa età dell'autore nel momento in cui scrive il romanzo, ma al tempo stesso c'è una grande gioia, un gran piacere nel creare storie, inventare storie senza una sostanza autobiografica, visto che il genere autobiografico adesso è anche molto, molto forte. Ecco, lui mi sembra uno scrittore spiccatamente non autobiografico. Nei, det første så er klart at jeg vil gjerne ha to liv. Jeg vil gjerne ha et liv som person, altså som dikter. Og jeg har aldri ansett mitt eget liv for å være noe spesielt interessant. Så jeg ville følt meg vildt sånn, herregud, har jeg ikke noe annet å skrive om det jeg selv har opplevd da? Det synes jeg litt, nei, jeg vil, nei, det vil jeg ikke. Så det er bare ikke det sagt, og da kunne det ikke bli dikter. Og på den andre tiden så er det også viktig da, at jeg vet, fattere kan selvfølgelig såre folk som ligger veldig, som det er ganske nær da. Man får aldri utgå at det skal ramme meg da, eller ramme min nærmeste. Men på den andre siden, jeg har lest, så er det veldig ofte at det er forfattere som ikke kan gjøre annet enn å skrive sitt eget liv, som er det betydt mest med. Så det er en kollisjon der også da, men jeg gjør ikke det altså. Sì, è vero, chiaramente ho anch'io una vita mia in quanto persona privata, ma non l'ho mai ritenuta particolarmente interessante, ecco, da doverle fare oggetto di scrittura. Ecco, semplicemente la trovo, per me funziona in un altro modo, e non che non possa essere utile, interessante appunto scrivere la propria vita, ma per me funzionato in un altro modo appunto. Let me see. Io forse posso fare un'ultima domanda prima di aprire alla domanda dal pubblico, se ci sono. Ja, also det är inte så många som vet i Italien att du också har skrivit böcker, en hel rad böcker om fotboll. Och man kan förnimma något av ditt intresse för idrott som också som massfenomen. Det finns en episod i Genans och värdighet när Ruckla och hans studiekamrat är på ishockeymatch, och Ruckla upplever en slags stark emotionell laddning och samhörighetskänsla och koncentration, och det är någonting som kan förklara ditt intresse för fotboll som idrott, alltså massidrottsfenomenet. Hur kommer det där intresset? Och ja, allora una cosa che forse non è molto nota agli autori italiani, al pubblico italiano, è che
Solstad ha scritto anche una serie di libri sul calcio, cioè una serie di libri di viaggio reportage in relazione a una serie di campionati mondiali di calcio, a partire da quello di Spagna dell'82. Poi qualche tempo fa ha smesso, ma appunto ogni 4 anni con un collega, John Michelet, scriveva questi libri sul calcio. Appunto c'è un episodio in Timidezza e dignità dove il protagonista Rukla sente un grande senso di gioia, di comunione, di forte concentrazione, anche di emozione nell'assistere a una partita di hockey. Mi chiedevo se quello è un pochino un germe, insomma, che spiega l'interesse di Dag Solstad per il calcio e per lo sport di massa. Det finns många författare och intellektuella som ser lite ner på massidrott, men det gör inte du. Detto, ci sono molti autori intellettuali che guardano un po' con disprezzo al calcio o allo sport di massa nello scrivere, ma non Dag Solstad. Nej, jag gör inte det, men det tror jag inte vanligare heller. Det var nog i en period så hade man det, men nu är det väl håll på sig att gå lite för långt någon gång. Men jag är intresserad av, alltså det är någon sport som gör att jag har litterär tillknytning till min egen barndom faktiskt. Och det är någon av fotboll och en eller annan sport som är i Italien. Kanske inte är så känt, där den heter skøytløp. Det är vad det går, jag vet inte det. Där det du beskriver. Där två personer som går på skøytlangers skøyter, inte hockeyskøyter, men längdlöpsskøyter runt på 400 meters bane i upp till 25 runder. Och det är 25 runder och det var den norske nasjonalsporten, og det er en stor sosialdemokratisk sport, virkelig stor. Det er noe av det beste jeg har skrevet om sport, det er faktisk derfra. Men ellers jeg skrev 4-5 bøker sammen med en kollega om fotball, da, og det har også vært en stor opplevelse. Men det er jo fordi at jeg har vokst opp med ting, og det er det som holder meg fast i min egen barndom, for å si det slik. Sì, è un aspetto che mi riporta all'infanzia, alla mia infanzia, e quindi è stato divertente, diciamo, scrivere questi libri proprio perché mi tenevano legato appunto a questi ricordi e a questa esperienza appunto del crescere, faceva appunto anche parte della Norvegia appunto democratica, del welfare state, appunto lo sport di massa, che in particolare due, il calcio, ma non solo il calcio, anche lo sport nazionale per eccellenza dei norvegesi, forse non molto conosciuto altrove, è la non tanto l'hockey quanto la corsa, come si chiama in italiano, la corsa pattinaggio sul ghiaccio, insomma le competizioni sul cerchio, insomma, di 400 metri, quindi questi due sport erano quelli che praticavo anch'io, e quindi un pochino di quello è rimasto anche nella mia scrittura adulta, quindi ma questi libri sono più che altro un divertimento. Om jag får betrakta dig som fotbollsexpert, har du en förklaring varför Norge, alltså Norge som landslag, inte når lika bra resultat som andra skandinaviska landslag, till exempel Island? Nej, Island har flax en gång, ärligt talat. Allora, la mia domanda provocatoria, sto provocato, è che appunto come esperto di calcio gli chiedo se ha una spiegazione del perché la Norvegia non ha sviluppato, insomma, una tradizione recente così forte come altre nazionali, ad esempio l'Islanda. No, l'Islanda è tutta fortuna. Danmark ha bedre clima per spille football e Norge, faktisk. Der skulle Danmark ha flott. Det er lengre sesonger. Norge er et vinterland, Danmark er et nordtysk land, rett og slett. La Danimarca ha sì una tradizione forte di
di sport e di calcio è un clima migliore, anche proprio un clima atmosferico migliore. La Norvegia è troppo nordica, ecco, troppo battuta dal vento. Och de flesta svenska fotbollsspelare kommer ju från Skåne, som är egentligen dansk det också. I giocatori di calcio svedesi, var kommer de ifrån? Vad sa du? De kommer från Skåne. Ah, ecco. Giusto, quindi la maggior parte dei calciatori svedesi di valore vengono dalla Scania, quindi anche qui, diciamo, c'è un fatto di latitudine, un fatto climatico. Insista fråga, attacca dig för vårt samtal. Du har blivit du har alltid varit mycket uppskattad och känd i Norge och i Skandinavien, men du har blivit mycket alltså översatt och författare nu på sistone, under de senaste 20 åren kan man säga, med många översättningar i många länder. Har den här internationella receptionen kommit med något intressant i dina ögon, med intressanta perspektiv, frågeställningar som inte då förekom i Norge, något ovanligt? Och apropå de romaner som har blivit översatta, är du nöjd med urvalet eller skulle du vilja se några romaner? Alltså, finns det någon roman som är så att säga underrepresenterad i översättningarna som du skulle vilja se översatt? Ja, översätter frågan. Un'ultima domanda sulla ricezione, perché Dag Solstad è sempre stato dagli esordi uno scrittore centrale nella canone norvegese e in Scandinavia conosciuto e tradotto, ma possiamo dire solo da dopo il 2000 è diventato uno scrittore, quindi con un certo sfasamento temporale anche in Italia, la prima traduzione del 2007, quindi questo è avvenuto anche nei grandi paesi, Stati Uniti, Germania, Francia e molti altri. Quindi la mia domanda è se questa ricezione internazionale ai suoi occhi gli ha dato qualche stimolo nuovo, qualche spunto nuovo dalla lettura da parte di non norvegesi, di non nordici della sua opera, e se è contento contento dei libri che sono stati tradotti, oppure se c'è qualche romanzo dei suoi che trova sottorappresentato, diciamo, in traduzione. Så faktisk är jag väldigt norsk i den forstand at jeg ikke kan annet språk enn norsk. Jeg behersker kun et språk, og det er norsk. Og det er et lite land med 4-5 millioner mennesker, og det er min skjebne, og den har jeg vel nærmest valgt. Selv jeg tror jeg kunne lært meg å snakke engelsk hvis jeg hadde gått inn for det, men det har jeg altså ikke gjort. Og så er jeg veldig, veldig ensidig på den måten. Og så det er klart at for meg så betyr det å gi bøker i Norge nesten alt. Så det oversatt, det setter jeg veldig pris på, men det er bare noe jeg sier takk, det var hyggelig. Men det betyr selvfølgelig ikke særlig mye for meg. Vi er bundet til Norge, og det er det skjønt der. La domanda, la risposta è abbastanza lapidaria. Io sono uno scrittore in questo senso molto norvegese, anche perché il norvegese è l'unica lingua che so, che padroneggio, e quindi mi muovo solo all'interno di questa lingua e sono molto lusingato e contento delle traduzioni di quello che sta succedendo, ma per me non cambia più di tanto, per me è importante, diciamo, rimanere all'interno della mia lingua, per quanto sia una lingua parlata solo da 5 milioni di persone. Jag tackar dig för min del. Posso aprire alla discussione se ci sono delle domande in qualsiasi lingua. Qualsiasi lingua, per modo di dire. Buonasera, io volevo fare due domande brevissime. Allora, avevo letto, un mio amico che purtroppo non c'è più, Alessandro Leogrande, era andato a casa di Dag Solstad e in un suo articolo avete parlato di Breivik
in qualche modo aveva detto che in Norvegia si parla poco di Breivik e molto ha preso piede il Partito del Progresso, però non si può definire, diceva in questo articolo, il Partito del Progresso fascista. Quindi si diceva che per vedere questi nuovi fenomeni si devono usare parole forse più precise o un altro linguaggio. Allora io volevo chiedere che tipo di altro linguaggio? Questa era la prima domanda. La seconda domanda è, visto il calcio, speriamo che Iperborea ci traduce altri libri, perché io amo molto il calcio, quindi ero curiosa di sapere qual è il suo calciatore preferito. Grazie. Hon är god vän till Alessandro Leogrande som du vet som han kom. Hon är god vän till Alessandro Leogrande som besökte dig, journalisten som tyvärr gick bort. Och i intervjun, i samtalet med Leogrande kom det upp, liksom dök det upp att man talar inte så mycket om Breivik i Norge. Även om Fremskrittspartiet har blivit väldigt, väldigt stort och är liksom en viktig. Ja. Och du svarade då att det går inte att framställa Fremskrittspartiet som fascistiskt parti. Att man må bruka mer precisa ord eller andra ord för att beteckna denna verklighet. Det var första frågan, om du kan utveckla det här. Och apropå fotboll, hon hoppas att Iperborea kommer att översätta fotbollsböckerna för det hon är intresserad av fotboll och hon skulle vilja veta vilken är din favorit fotbollsspelare. Jag har varit på en god fotbollsspelare. Jag hållt ju med Tyskland mot Argentina i sista VM. Men jag bara säga att jag hade unt Messi och få den triumfen av en vinne. Messi är väldigt god. Men det var flera spelare i min tid från Puskas i 54 till Pelé, Maradona och en del engelska stjärnor som dere sikkert har glömt för länge sedan. Och sånt så där, det har varit väldigt stor glädje med sådana stora spelare, det är det faktiskt. Och jag såg ju Maradonas mål i Mexiko i 1986. Da det gikk gjennom hele greiene som jeg aldri husker, da jeg har sett med egen øyne. Og det er et av de synene jeg er litt stolt av å ha sett. Hva var det som spørsmålet? Det var det der med Fremskrittspartiet og fascismen. Ja, det er ikke lov å si at det er ikke lov å si i Norge, det er russere lov, det blir hysjet ned på hvis man sier at Fremskrittspartiet har fascistiske tendenser eller noe sånt. Da Fremskrittspartiet kom i regjeringsposisjon i 2013, så måtte utenriksdepartementet rykke ut mot den internasjonale pressekorpset som hadde dekket valget og sagt at Fremskrittspartiet er ikke farlige. Det var ganske sterkt. Og det poenget er at Fremskrittspartiet er det samme greiene som Hadler i Østerrike, ikke sant? Der hadde man ingen problemer med å si at det i hvert fall var litt infisert av fascismen. Så det er et eller annet... Jeg har ikke... Vel, vi får se hvordan det går... Jeg er ikke noe særlig klar i Fremskrittspartiet, men jeg kaller det aldri fascistisk. Det gjør jeg ikke. Nei, det er ikke lov. Og,
Och det är norskt, och det kallar jag det är min norska svaghet som jag idag av att vara jag anerkänner att jag är utsatt för norsk censur och jag också och det är en av de tingene. Förlåt men jag vill förstå det riktigt. Menar du att du tycker att Fremskrittspartiet har fascistiska rötter men att det, man får inte lov att säga det i Norge, är det så du menar? Ja, tack. Sì, quindi diciamo che la questione non soltanto su Breivik quanto sul Partito del Progresso è che proprio non si può in Norvegia, insomma, per il voler essere, diciamo, politicamente corretti, non si può affermare che il Partito del Progresso sia fascista, nonostante, ecco, Dag Solstad pensi che sì, questo partito abbia radici di estrema destra, e quindi è solamente appunto un po' questa correttezza politica, diciamo, che impedisce di dire le cose apertamente. Per quanto riguarda il calciatore, avete sentito attualmente Messi, ma come non ricordare il gol di Maradona nel campionato del Messico 1986 contro l'Inghilterra, e lui era presente a quella partita, ha detto che è stata una delle esperienze più belle della sua vita, è stato molto, molto orgoglioso di poterlo, insomma, di essere stato testimone di questa impresa sportiva. Allora, facile, eh? Facile, quando si invitano, non occorre che gli fai tutta questa premessa, ma insomma, quando si invitano autori in croci, la direttrice naturalmente deve fare delle scelte. Per fare delle scelte la direttrice legge, non può leggere tutto, legge qualcosa. Quindi io ho letto due libri, uno in particolare su cui mi sono concentrata di più, perché ho chiesto a Massimo da dove parto, dato che Solstad non lo conosco, e avvicinarsi a un autore del genere mi ha fatto lo stesso effetto, cioè tu ti avvicini a una cosa grande e hai questa sensazione di essere entrato dentro una miniera. Io ho letto Timidezza e dignità con più attenzione, il resto scorso via veloce, e quindi ti avvicini a questi personaggi e ti dici oh madonna. Allora scusate, ma volevo trasmettervi il fatto che ci sono dei grandi e tu hai la sensazione di come dire, cominci a leggerli e senti che stai entrando in territorio veramente, appunto, raro, ecco, mettiamola così. Allora, io ho una curiosità stupidissima legata a questo romanzo, che è legata alla questione stilistica che tu hai su cui sei stato. Allora, questo è un autore, non posso generalizzare naturalmente, ma la sensazione è stata che procede per addizione e non per sottrazione. Sono due categorie letterarie un po' macro, ma insomma ci sono gli scrittori che vanno verso il minimalismo e ci sono gli scrittori che vanno verso il massimalismo. Questo è uno scrittore che procede per addizione, è incrementale. La mia curiosità, a partire da questa sensazione stilistica che ribadisco è legata a troppo poco della sua produzione, è perché Dag Solstad, quando nomina il suo personaggio, lo nomina sempre con nome e cognome. Perché non usa mai il pronome? Perché usa pochissime volte solo il nome proprio? Perché questa cosa si estende a tutte le volte che cita la scuola dove costui insegna, ci mette
tutta la striscia, istituto, eccetera, via Pinco Pallino, quando lui cita casa sua non dice vado a casa, ma dice vado a casa mia che è in via, eccetera. Quindi questo è un atteggiamento massimalista da un certo punto di vista, ma mi chiedo perché? Frågan knyter an till stillfrågan som vi var inne på. Pia menar att du, om man ska kategorisera författare, du är en författare som inte drar ifrån, som inte är minimalistisk, utan som lägger till, som adderar. Det, liksom, och apropå detta, en mycket enkel fråga, det hon var nyfiken på, om varför du oftast nämner romanpersonen Elias Rukla med förnamn och efternamn, och varför du till exempel när du nämner gymnasiet han arbetar på nämner, anger hela namnet på hela, ja, och gatuadresser också och så. Varför denna exakthet så att säga? Liksom å behandle hovedpersonene mine med en viss aktelse, for å si det slik. Altså, jeg liker å... Jeg kunne ikke kalle han Elias, det tror jeg ikke gjør det en gang. Og jeg har andre personer, en som heter Ari Rastnes, han heter aldri Ari, eller heter aldri Ari Rastnes. Jeg har en person, to navn, så bruker jeg begge to. Og det er for å hedre dem, faktisk. Jeg liker å være høflig også mot personer som står meg så nær som hovedpersonen med egen romaner. Così, diciamo, Elias non mi basta, me lo rende troppo così anonimo, è un modo per onorarli, un modo per essere vicini a loro, così come mi sento vicino a Elias Rukla, nome e cognome. Buonasera, una curiosità, spero di non andare troppo sul personale. Ha detto che a 16 anni ha deciso che sarebbe diventato scrittore, vorrei sapere come è capitato. E grazie perché ci permette di dialogare con un tale personaggio. Du sa att du bestämde dig för att bli författare när du var 15-16. Vad var det som gjorde att du tog beslutet? Jag läste Hamsun. Knut Hamsun. La lettura di Knut Hamsun. Grazie, ci siamo avvicinati in punta dei piedi, perché non so se avete avuto questa sensazione che ho avuto io, cioè ti avvicini a questa cosa grande, boh, non sai bene da dove prenderla. E, è a nostra disposizione in maniera molto ordinaria per fare le firme qui al nostro gazebo di Campo Santa Margherita. A domani!